Hej hej och välkomna till mig, kom in! Amanda Hassel heter jag och det är jag som driver Home by Hassel-kontot på Instagram. Och där har ni bara fått se väldigt mycket detaljer. Så nu tänkte jag visa er mitt hem. Här har vi valt att sätta upp en stor spegel som täcker nästan hela väggen just för att skapa en lite öppnare känsla. Eftersom det inte är en så himla stor lägenhet. Det är 54 kvadrat kanske ni vill veta. Och här har jag också då lagt en liten möbel. Just för att man ska kunna sätta sig ner lite käckt så här. Och ta av och på. Väldigt käckt. Man kan också förvara lite skor här under. Men vi har toalettpapper här. Mycket bra om man sitter här på toa och det blir lite kris. Och sen här har vi en liten möbel till. Många av er har säkert sett den. Den är ju från Ikea, väldigt populär. Och här har jag satt upp 3 tavlor på väggen. Varav en är från Fotografiska i Stockholm. Och vi brukar faktiskt alltid skoja att det här är min kompis när hon var liten. För det är lite likt. Och om du ser det här då vet du vem du är. Och sen har vi en liten åsna. Mycket trevlig, antik. Den har faktiskt mamma köpt för, ja vad kan det vara? 20 år sedan eller någonting i Finland. Jag är finsk, det borde ni kanske också veta. Och det kommer ni få se i nästa rum. Och då går vi vidare till köket. Här har vi en mycket bra pall för de som inte är så långa. Inklusive mig själv då. Här blir det väldigt mycket mat som lagas. Jag älskar att laga mat. Min sambo har kanske lagat mat en gång i år. Och då är det tacos. Inte så svårt. Och på tal om att vara finsk, då måste man ju samla på en viss sak. Och det är Muminmuggar. Och det har jag här. Så att när man kommer hem till mig, då får man alltid välja vilken Muminmugg man vill ha. För att sedan gå bort hit till kaffeapparaten och ta sin liten kopp. Och för då att få in lite mer värme i hemmet så har jag tagit in lite mer naturfärger som den här kökshandduken från Hemtex. Och det har jag också plockat upp med då. Till exempel den skärbrädan där och de här slevarna och så i trä. Och sen då också när jag har köpt tvål och så har jag ju varit väldigt noga då och köpt de här just för att de är i den färgen och jag gillar doften. Och den här fick jag faktiskt i julklapp i julas av min svärfar och hans sambo. God design är inte bara kul, det är blodigt allvar. Och det håller jag med om, eller hur? Och nu kommer vi in i våran matplats. Och här har jag ju då velat skapa en zon så att det verkligen känns som att man har en matplats och sen ett vardagsrum. Så att det inte blir allt i ett så att säga. Så därför har jag då ställt det här fina vitrinskåpet från Ikea och fyllt det med lite vinglas och ölglas och grejer. Och det är ju också lite roligt då för jag hade ingen aning om att Ikea ens hade den här. Man brukar ju ha ganska bra koll på deras sortiment. Men så såg jag något annat inredningskonto på Instagram som hade den här och jag tänkte med en gång att det där är något dyrt. Men det var det inte, utan det var Ikea. Så det är jag väldigt glad för. För den passar in perfekt. Och sen då också den här jättefina taklampan som jag har suktat efter så länge. Och nu har den äntligen blivit min. Och jag älskar den här lampan. Och varför jag tycker om den här lampan så mycket är för att den är så enkel men ändå så speciell och elegant eller vad man ska säga. Och sen då har jag ju också valt de här öglan-inspirerade stolarna som är väldigt populära. Jag älskar dem. Väldigt mycket. Och här har vi en till grej som faktiskt är lite antik så. Den är, jag tror att det är från min farmors något sommarställe någonting i finska urskogen. Och jag personligen tycker ju det är väldigt kul att man kan ha lite såna här grejer också hemma och inte bara nya fina saker som man har hittat i butik. Den här matplatsen. Och också väldigt nöjd med att jag valde ett runt bord. För annars hade det ju blivit att det stod ett bord mot väggen här och då hade jag inte kunnat ha ett vitrinskåp. Så det är jag väldigt nöjd med. Men om jag ska vara lite ärlig så är det väldigt sällan vi sitter här, jag och min sambo. Det används nästan bara när vi har gäster för vi brukar
alltid sitta och äta i vardagsrummet. Här vi hänger allra mest, både när vi äter och varje kväll i princip. Och det allra viktigaste i ett vardagsrum enligt mig är soffan, för det är där man faktiskt sitter. Så den ska vara både snygg men framförallt skön. Jag tycker i alla fall att den här soffan funkar väldigt bra idag fortfarande, och jag har valt att dekorera den med de här kuddarna. Den första här är från Åhléns, och sen har vi Afroart och ett märke som heter Vanimeli, eller en hemsida, vanimeli.se kommer den här ifrån. Och den gillar jag. Den är väldigt söt med sina små tofsar. Och det bästa av allt, när man ligger här på kvällen och ska titta på TV, så har jag den här. Världens skönaste filt från Hemtex. Alltså den är så mjuk, så att när man har tagit på sig den så vill man inte gå upp. Och här har vi mitt fantastiska soffbord som är i metall med lite behandlad yta från Artilleriet. Och det är PB Home som har gjort det. Och här har jag ju då valt att liksom lägga all dekor här framme. Just för att det är ju som jag sa, här vi alltid sitter och äter. Så då är det fritt här så vi bara kan ta dem så. Och så äter vi i lugn och ro. Men uppenbarligen så älskar jag ju torkade växter, för det har ni ju sett här genomgående. De enda levande växterna jag har just nu är en växt jag har här bakom och sen i sovrummet som jag kommer visa sen. Och mattan som jag står på här, den är från Lini Design. Och just när det kommer till design så kan man ju också börja fundera på när det är man ska välja design och inte. Och det är ju någonting som jag också har jobbat med lite då, att jag har ju inte enbart grejer från Ikea då kanske, och inte heller enbart grejer från jättedyra ställen, för man har ju faktiskt en budget att följa. Och det kan ju vara bra att veta hur man ska tänka. Och jag tycker att det är alltid den, om man säger huvudsakliga möbeln i rummet som man kan välja att ta lite dyrare då, som till exempel vardagsrumsbordet här, eller mattan, eller kanske då soffan. Och allting runt omkring är också mixat från lite olika detaljhandelsbutiker som jag tycker om. Jag har ju då valt att fylla hela fönsterbrädan just för jag tycker det blir en väldigt ombonad och mysig känsla. Och det man får tänka, speciellt när det är en sån här väldigt bred fönsterbräda och stort fönster och så, det är ju att man inte ska ställa för mycket smågrejer med, alltså som inte är så höga, för då blir det ju väldigt plottrigt. Så därför har jag valt att bygga lite höjd med de här tidningarna och ställa den här lampan här i hörnet som jag kan tända när det börjar bli lite mörkt. Och sen också då lite höjd med både de här torkade höet och ljusen. Och sen min favorit, det här lilla huvudet som jag har här, som jag fick av mina kompisar. Av en tjej som heter Lisa Hammar Posse, tror jag hon heter. Det är hon som gör dem. Tips, väldigt fina. Och som ni ser, här bakom så har vi ju också en balkong. Och den ska jag visa er nu. Här. Den här balkongen, det är verkligen alltså kärnan i lägenheten. Speciellt på sommaren. Och det första jag vill visa, det är det fantastiskt fina golvet. Som min bonuspappa har lagt. För det är ju sån betong bara under som många nya lägenheter har. Och det vill jag absolut inte ha. Och jag ville inte heller ha det här vanliga trallgolvet. Så då kikade vi lite på olika alternativ och kom fram till det här trägolvet. Som sagt min bonuspappa hjälpte mig att lägga. Och det blev ju så fint. Så för min del så känns det ju nästan som att man inte ens går ut. Eftersom det känns som ett till rum. Ett tips också för er som tycker det är lite svårt att få den här varma innekänslan ute på eran uteplats eller på balkong, är att också ta ut innebelysningen hit. Och en till favoritgrej här ute är också det här bordet som är ungefär i samma material som mitt vardagsrumsbord där inne. Båda är ju metall. Och det tycker jag också gör att det knyter an vardagsrummet med detta. Men den allra största delen kommer ju faktiskt enligt mig
från det vackra golvet. Som jag sa så är detta mitt favoritrum, men nu ska vi gå in i favorit nummer 2, nämligen sovrummet. Kom in! Och här har vi då sovrummet med en säng som man brukar ha i sovrummet. Jag gillar ju då att bädda väldigt slarvigt så här med mycket kuddar för att det blir väldigt mysigt tycker jag. Jag gillar inte det här fyrkantiga bäddningen, så nej, det är inte för mig. Så här gör vi. Nästa favoritgrej här inne är ju den fina lampan, EOS fjäderlampa. Den gör det också väldigt mysigt här inne tycker jag. Och sen det bästa av allt är ju den fantastiska väggen som jag har målat helt själv. Och det är ju då jotungrå skiffer, sån kalkfärg som man målar med, genom att göra såna här kryssrörelser. Och då blir det lite betongkänsla. Och här inne har jag också då tagit in det här beiga med den tavlan och även där borta. Och sen lite beiga kuddar och linnesängkläder. Det är det bästa jag vet. Och här har vi den växten som jag pratade om förut som är en av de 2 levande växterna som vi har. Och det är den här, vad heter de nu? Elefantöra? Ja, precis. Där har vi den i alla fall. Och den har ju faktiskt fått lite bebisar här så det är bara att höra av sig om ni vill ha en liten bebis. När det kommer till belysning så har jag valt att ta in lite sån här mysbelysning under vintern så man kan tända bara den och slipper hålla på att tända taklampan hela tiden. Och sen också då när det kommer till möbler så är inte det här världens största sovrum. Så då har jag faktiskt bara sängbord på ena sidan i form av den här kuben som vi har satt upp på väggen. Och på andra sidan så har vi en byrå. Då var vi i det sista rummet och det är badrummet. Här har vi ju då vita väggar och grått golv. Och jag har då valt att ta in det här naturfärgade som jag har pratat om genom hela touren. Genom att ta in den här mattan som är jute med lite svart och jutefärg då. Och även då den här fina korgen från Hemtex som jag har valt att fylla med lite handdukar i samma färger då för att binda ihop. Och sen då också med handdukarna i samma färger. Ett badrum är ju väldigt kalt och tråkigt bara som sig själv så att därför har jag ju då ställt hit lite olika grejer för att få det lite mer mysigt. Inte bara genom, som jag sa redan med mattan, utan också lite såna här dekorationsgrejer som ljus och doftpinnar för att det ska lukta gott. Och handkräm som alltid är bra att ha. Speciellt på vintern när man blir så torr. Och här inne har jag också tagit in lite torkade växter här på handfatet. För att binda ihop det med resten av lägenheten. Ja, det här var mitt badrum och det var ju som sagt det sista rummet. Så nu är det dags för er att dra härifrån. Och om ni vill se något mer av mitt hem, hur det utvecklas genom tiden, så kan ni följa mig på Home by Hassel på Instagram. Men nu får ni dra. Ut. Gå.